hon är alldeles strax här. Så jag lovar. Hon har smsat och hon är precis utanför. Oh, okej. Okay. Så Hanna, du är sen igen. Alltså, Kylie... Tyst! Okay. Vad är det då på dig? Vad är det med... Ta det lugnt. Ta det... Ja, men vi är ju sena, säger du. Och då måste jag få igång bilen. Hat.se. Vad är det du har på dig? Vad är det nu då? Jag träffar min häst. Bryr du inte om det, du? Robin är allergisk, så att... Lever du? Jag tror att Robin mår ganska dåligt. Sluta. Jag gillar inte djur. Men det har ju inte med saken att göra. Han är allergisk. Ja, men han är inte allergisk. Jag heter Hanna och jag älskar att bada. Det finns ingen annanstans som jag tänker så bra som i ett badkar. I den här programserien ser ni därför mig bada med 8 kända gäster. Ja, alltså inte på samma gång. Välkomna till Hanna badar med en kändis! Öarnas drottning Kylie Norell är född och uppvuxen på Gotland. Som första svenska youtuber att komma ut som transperson är hon en förebild för många. Själv föredrar Kylie Visbys lugna lunk över storstadens hets och fick hon välja en sak att ta med sig till Nötö. Så är svaret självklart, chips. Välkommen ner i plurret, Kylie. Förlåt, har du suttit och väntat länge? Ja, ett tag. Du hade ingen klocka. Hej! Nej. För de som inte vet vem Kylie Norell är. Hur skulle du beskriva dig själv? Det känns som att jag ska börja en ny klass. Jag vet inte, jag skulle beskriva mig själv som... Glad, sprallig, rolig tjej i sina bästa år. Det vet jag inte. Nej, okej. Okay. Du har ju lite problem att beskriva dig själv då. Ja, verkligen. Vilken tur då att jag har tagit fram ett personlighetstest! Måste jag ta på mig mina professor... Man ska alltid ha såna glasögon som man... Ser bra ut i dem? Passar dig. Mm. Jag ser väldigt ut som min pappa i de här, känner jag. Gud, alltså vad är det för styrka? Jag har tagit ut några väl utvalda frågor där svaren kommer beskriva vem du är. Vi kör igång. Mm. Guld eller silver? Silver. Vad tycker du om låten Despacito? Ugh, nej. Det var bra till en början. Hund eller katt? Hund. Får man ha på sig solglasögon inomhus? Ja. Kaffe eller te? Te. Jag dricker aldrig kaffe. Bara latte. Det är ju kaffe. Nej. Kramas andra gången du träffar någon? Kramas första. Ja, du kramas på en gång du. Ibland. Du är inte rädd för liksom fysisk närhet? Nej. Kan du äta med pinnar? Ja. Skrämmer döden dig? Nu kommer den viktigaste frågan här som avgör vem du faktiskt är. Jag blir lite nervös. Bajsar du hemma hos andra? Ja. Bra! Du klarade testet! Du är en härlig person. Jaha. Vad det var annars? Ska jag, får jag komma in på trans? Ja, nu, liksom? Hur var det att växa upp som trans på Gotland? Alltså jag tror nog att det var lika svårt eller lika lätt som det är nog överallt, tror jag. Man är alltid rädd för vad folk ska tycka liksom. Det var ju 8-9 någon gång jag liksom insåg att jag var trans. Det var inte så mycket skit om det då, för jag hade liksom inte kommit ut. Det var liksom mer i mitt egna huvud då. Det ser konstigt ut när jag ligger så här. Tänk om du bara kom upp med ett huvud här nu liksom. Men hur berättade du för din familj? Pappa frågade själv när han... såg att det liksom var något som började hända, liksom, att jag började få längre hår och så liksom. Mm. Så frågade han och då liksom, kommer den chansen så kommer den bara en gång liksom, så jag berättade liksom då direkt. Mm. Men mamma så var mycket svårare. Jag vet inte varför. Ibland är det så att det känns som att de inte kommer älska en. Men jag vet ju fortfarande liksom in i min kropp att hon skulle älska mig vad som än händer liksom. Mm. Jag kom ut 1 januari 2015 på YouTube. Och kom ut för min mamma en dag innan.
Så jag hade liksom satt en deadline. Jag bara, YouTube-klippet ligger liksom på uppladdning. Nu måste jag komma ut. Så jag fick liksom ett sms till henne. Bara, hej mamma, jag måste prata. Och hon bara satt sin person och bara, jag måste knäppa upp byxorna. Har du dödat någon liksom? Har du dödat någon? Och jag bara, nej, jag känner bara liksom att det är född i fel kropp. Och hon bara, vilken lättnad. Det har vi ju trott i flera år det. Aha. Och då blev jag såhär, varför tog du inte upp det? Det var så mycket lättare om du typ samtade henne liksom. Ja. Men så då kanske inte heller ville stressa på. Nej, eller? Men precis. Det var typ väl det mamma ville med pappa. Han körde ju all in liksom. Mm. Han bara frågade rätt ut. Ja. Och sen var det bara så här att de fick vänja sig med att kalla dig för hon och Kylie liksom. Ja, de har lite svårt för det. Okay. Har de haft. Ja. Ja. Hur känns det för dig då? Men, nej men, alltså familj så känns det som att det gör inte så mycket. Mm. Jag vet att de försöker. Typ som i helgen när vi var på så här ett släckkalas. Då försöker de verkligen, verkligen. Mm. Och det är det som jag bryr mig om, liksom. Mm. Hade de inte försökt åt liksom, så här nonchalanta mot att jag vill bli kallad Kylie, liksom. Mm. Eller, jag heter Kylie nu, liksom. Mm. Men jag förstår att det liksom sitter kvar i deras huvud. Mm. Hur är det att komma till ett släktkalas som Kylie när du har liksom blivit kallad han och Jens innan? Ja, det är mycket så här att folk ska berätta hur jag var som liten. Åh, du var så sprallig och du gjorde volter och du vet så här. Jag ska aldrig prata om det som var förr. Mm. Och det tycker jag är jobbigt. För jag blickar ju mest framåt. Jag tänker inte så mycket på den tiden liksom. Nej. För då var jag väldigt olycklig. Ja, var du var även det som barn liksom? Alltså jag tror det. Jag tror jag kände mig väldigt mycket utanför. Mm. När jag såg att alla andra gjorde det och jag liksom var på mig själv liksom. Passade inte in liksom i något av hörnen liksom. Men känner du det nu? Att du är liksom i en punkt i livet som du vill vara på? Ja, snart. Mm. Jag är på väg. Vad har du liksom kvar? Varför drömmar? Det är väl lite milstolpar liksom. Det är liksom könskorrigering. Mm. Alltså det är lite sådana milstolpar. Men annars är jag väldigt nöjd och lycklig så som det är nu liksom. Verkligen. Mm. Åh nej, snorkning. Men om någon sitter och kollar på det här nu och känner igen sig i din liksom, historia. Vad skulle du ge för råd? Mitt första steg var ju att gå till ungdomsmottagningen. Mm. Men om man inte liksom vågar det så kan man liksom prata med en vän. Och ta med vännen till ungdomsmottagningen. Mm. Och de kan ju liksom leda dig vidare. Ändå väldigt modigt av dig att gå till ungdomsmottagningen det första du gjorde. Du känns som en sån här stark person. Jag tänker själv jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Nej. Alltså det var så här, det stod ju ingenting om det. Borta, alltså googla det så stod liksom inte så här ska du göra. Nej. Så att jag tänkte typ bara, jag vände mig liksom till ungdomsmottagningen. För de borde ju veta liksom. Fick du ett bra bemötande där då? Ja, men det var så kul för att hon som jobbade där, för då bodde jag i Kalmar. Ah. Hon hade jobbat med transsexuella. Så att hon var ju perfekt liksom. Ah. Och hon skickade mig vidare till en annan avdelning. Mm. De började gå på gruppmöten med andra transsexuella som bodde i närheten. Mm. Och så skickade de vidare mig till Linköping och Karolinska. Mm. Så jag har bara fått bra bemötanden. Tyvärr. Tyvärr? Men ibland när folk skriver att de får så dåligt bemötande och de tycker att folk kanske är transfobiska, alltså till och med läkarna liksom. Mm. Då känner jag bara att jag aldrig upplevt det och jag vill bara kunna uppleva det och kunna liksom säga hur jag gick tillväga kanske. Mm. Men det kan jag inte göra. Nej. Det är samma med familj och släkt och sånt. Jag har alltid blivit bra bemött liksom. Mm. Kylie, vart är du? Så känner jag det skummet. Okej, okay, Kylie. Ja. Du har en stor YouTube-kanal. Vart vill du vara om 10 år? Lycklig, som jag är nu. Mm. Sen vill jag ha hund. Tänker du någonting på barn? Ja. Oh. Men det är så svårt för jag har ju inte frisit min sperma. Så jag kommer inte få biologiska barn, kommer jag inte få. Nej. Då kommer vi behöva använda min pojkväns sperma. Då måste han ju sätta på en annan kvinna. Sätta på? För det är nej men för det är olagligt att använda sig av surrogatmamma i Sverige. Tiden för att ta mig dit den tar mig typ. Jag känner inte mig liksom så här. Jag skulle kunna jobba på kontor. Jag vill bara testa på så mycket liksom. Tack. Jag är ju uppvuxen med får. Mm. Alltså jag hade en familj också. Men vi hade får liksom inte, jag är inte uppfostrad av får på det sättet. Vi hade får hemma. Och du är ju uppvuxen på en ö med får. Ja, men jag har ju bott i stan så det har inte varit så mycket med får. Ja, skitsamma. Vi ska klippa får. Är ni redo? Ja, ja. Mm. Klara, färdiga, gå. Du har bästa saxen! Alltså, ni håller på att klippa av den svansen!
Jag kör inte någon taktik, jag bara kör. Nej men gud, det har kommit långt! Bryt! Hanna har vunnit. Jag känner inte riktigt att det där är någon talang jag behöver ha i livet. Tack för det här blöta snacket, Kylie. Tack alla ni som har kollat. Om ni följer MVH på alla sociala medier så missar ni inget. Idag! Ivar 19. 1-9. Bingo! Jag gratulerar. Du har vunnit biljett till ön.